Dag 6. Välkommen till dagens övning som är en kombination av visualisering och kroppsskanning. Vi visualiserar hela tiden utan att tänka på det. Så låt mig ta ett exempel genom en historia. Tänk dig en varm sommardag. Det är 25 grader i luften och strålande sol. Solen värmer din hud och du känner att du är riktigt törstig. Du går till kylskåpet och tar fram en citron. Du klyver citronen i mitten och hör kniven skära igenom citronskalet. Du fyller ett glas med iskallt vatten och pressar i citronsaften. Sedan tar du en rejäl klunk av det svalkande citronvattnet. Din hjärna fyllde säkerligen i massor med detaljer och troligtvis kunde du nästan känna smaken av vattnet. Så det är otroligt hur mycket vi kan påverka kroppen genom att visualisera. Så denna visualiseringsteknik går ut på att känna värme och tyngd i olika kroppsdelar för att på så sätt få en djupare avslappning och återhämtning. Så du kan börja med att sluta ögonen och känna in kroppen där du sitter. Ta nu några djupa andetag och känn hur kroppen slappnar av allt mer för varje andetag. Idag kommer jag att hjälpa dig lite extra med kroppsskanningen genom att gå igenom varje kroppsdel för sig. Så känn värme och avslappning i huvudet. Känn i nacken. Känn in skuldrorna. Känn värme och tyngd i höger överarm. Höger underarm och hand. Känn värme och tyngd i vänster överarm. Vänster underarm och hand. Känn in bröstet. Magen. Känn in övre delen av ryggen. Nedre delen av ryggen och svanken. Känn in hela överkroppen. Känn in höfterna. Höger lår. Höger smalben och fot. Känn in vänster lår. Vänster smalben och fot. Känn nu in hela kroppen. Nu vill jag att du repeterar de meningar som jag säger tyst för dig själv. Jag är lugn och avslappnad i hela kroppen. Jag
Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Mina andetag är lugna och jämna. Min högra arm är varm och tung. Min högra arm är varm och tung. Min högra arm är varm och tung. Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Min vänstra arm är varm och tung. Min vänstra arm är varm och tung. Min vänstra arm är varm och tung. Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Mitt högra ben är varmt och tungt. Mitt högra ben är varmt och tungt. Mitt högra ben är varmt och tungt. Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Mitt vänstra ben är varmt och tungt. Mitt vänstra ben är varmt och tungt. Mitt vänstra ben är varmt och tungt. Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Hela min kropp är varm och tung. Jag är totalt fokuserad, lugn och närvarande. Du kan avsluta din kroppsskanning för nu. Sträcka lite på kroppen. Ta några djupa andetag. Och i egen takt är du välkommen tillbaka. Bra jobbat för idag. Det är ganska vanligt att många somnar när de gör den här typen av avslappningsövningar. Och har du somnat så lär du inte höra detta ändå. Men med tiden lär man sig att slappna av och återhämta kroppen genom denna typ av övningar utan att somna. Så bra jobbat för idag, så ses vi imorgon för den sista dagen för den här veckan.